tid som vanlig Freud här så långt. Och i första omgången så hoppar han solid. Där hoppar ned mot 130 meter igen här nu. Vi hade Freud tagit 132 och en halv landsman här 133. Han följer upp hoppingen sin från prövomgången och det är mycket god skihopping. Här är det rätt och fint den här bevegelse. Jag har ganska heldig egentligen med förhållande och flyr fint. Jag tror nog inte han kommer att sticka med førsteplassen i första omgång. Nei, men han får god stilkarakter i det her, Frans. Er det litt ut med venstreskinn og kanter den? Schuster, han fornøyd. Skal vi se på plasseringen her til luringen, Freund, da? Hvor stopper den gule søyla?